Välkomna till Futurions demokratisamtal nummer 3 med rubriken Sanning och konsekvens. Vad är mediernas roll bland ekokammare och alternativa fakta? Om det ska vi samtala här fram till strax före klockan 3. Det här är då det tredje demokratisamtalet. Det första handlade mycket om polarisering och konfliktnivån i samhällsdebatten. Det andra handlade väldigt mycket om folkrörelsernas roll, inte minst fackens, vad det gäller att värna och stärka demokratin i samhället. Idag ska vi prata lite mer om journalistikens roll, men även hur man ska se på desinformation, det faktum att allt fler så att säga väljer sin egen verklighetsbild och liknande och vad det betyder för demokratin och samhällsdebatten. Med mig idag har jag ett antal duktiga experter. Det är Ulrika Hyllert, ordförande i Journalistförbundet. Det är Carl Hief som bland annat har utrett de här frågorna för inte så lång tid sedan. Och Hanna Linderstål som jobbar med ett företag som hjälper olika uppdragsgivare med att förstå och hantera de här situationerna. Och ni ska få presentera er själva lite grann ytterligare när vi får ordet, när ni får ordet. Det är också möjligt för den som vill att skriva frågor i kommentarsfältet här på Facebook, så ska jag försöka fånga upp dem och ställa dem till de medverkande. Och för de som inte tidigare har haft med Futurion att göra, så är vi en tankesmedja för framtidens arbetsliv som ägs och finansieras i huvudsak av TCO och TCOs medlemsförbund. Men jag tänkte att du får börja, Ulrika. Dina medlemmar är liksom de som står på frontlinjen i det här förändrade medieklimatet. Ja, men så är det. Jag är väldigt glad att få möjlighet att prata just det här sammanhanget om det här. Det finns ju väldigt mycket att resonera omkring de här frågorna på så väldigt många olika sätt. Vi är ju ett fackförbund men också ett yrkesförbund och driver väldigt mycket frågor när det gäller källskydd, offentlighetsprincipen, yttrandefrihet och demokratifrågor. Så det här är liksom någonting som vi också sysslar med till vardags i Journalistförbundet. Och fria medier och fri journalistik är en förutsättning och en viktig del av en demokrati. Men det finns såklart både gamla och nya problem att lösa och ett stort ansvar för alla att ta. Medier får ju ofta bära skuld för olika samhällsproblem. Igår så såg jag en annons som inleddes med att det är mediernas fel att människor är pessimistiska. Och det kan man ju verkligen fråga sig om man kan tänka det att det är ansvaret som man ska ta. Men det är ofta också medier som får ta ansvar för vilka partier har växt sig större eller för polarisering till exempel. Och självklart så har ju journalister och medier ett väldigt stort ansvar, både när det gäller att göra ett bra jobb och förstå sin position i samhället. Så journalister måste ju ges förutsättningar för att ha möjlighet att vara pålästa, ha en hög integritet och ha en hög ambition när det gäller etiska avvägningar till exempel. Men jag vill verkligen understryka att journalistik och medier i det här, det är en del av lösningen kring det vi ska prata om, inte problemet. Och jag skulle gärna vilja börja med att passa på att nyansera eller kanske problematisera teserna som har ramlat in det här samtalet. För i beskrivningen av samtalet så står det att allt fler människor konsumerar medier som bekräftar den egna världsbilden och att det då leder till populism eller polarisering. Men frågan är om det är så. Det kom nyss en avhandling från Göteborgs universitet som säger att nej, så är det inte, och att så kallade ekokammare i sociala medier inte är problematiska. Samtidigt så finns det de som har reagerat väldigt på de här slutsatserna i avhandlingen och tycker att det här är att blunda för verkligheten och att det är alldeles för förenklat. Jag har ju inte facit i det här, även om jag önskar det, men det är otroligt viktigt att vi inte fastnar i att vi faktiskt att vi tror att vi vet bergsäkert hur de här mekanismerna fungerar och att
diskussionerna fortsätter och att både vi som är med i samtalet här och andra fortsätter att vara nyfikna och skeptiska kring de här frågorna. För hur människor fungerar psykologiskt både på individnivå och gruppnivå är väldigt komplext och orsak och verkan likaså. Så jag skulle gärna se mer studier och fortsatta diskussioner om det här, för det är väldigt viktigt och någonting som vi måste veta mer om. Det finns ju metoder som ger motståndskraft mot desinformation, men hur når man ut bäst till exempel? En annan utgångspunkt är ju att tilltron till medier minskar. Det är något som ständigt upprepas och har gjorts i många år. Men om man tittar på mätningar som förtroendebarometern så har förtroendet minskat bara något för en del medier om man tittar på en 10-årsperiod. Men inte för alla. Kvällstidningar och lokaltidningar, de ligger ganska stabilt. Och de senaste 3 åren så har förtroendet varit stabilt för i stort sett alla medier eller till och med ökat. Men vad säger det då? Det är ju svårt att säga. Det betyder ju inte att vi ska vara nöjda, för tilltron till medier kan ju vara hög. Samtidigt så ser vi att konspirationsteorier växer till exempel. Och då måste vi veta mer vad beror det på då. För vi kanske mäter helt fel saker eller drar fel slutsatser av det vi mäter. Och jag sa ju då att journalistik behöver ses som lösningen, inte det som skapar problemen. Och det som oroar mig i det här, då började jag säga att det är journalisterna som står i frontlinjen. Men det är att journalister inte får möjlighet att göra sitt jobb. Journalister är ju tränade i källkritik och att värdera information. Och problemen nu handlar mycket om krympande resurser på redaktionerna. Vi har sett det under väldigt många år. Man är helt enkelt för få för att kunna göra de granskningarna som man skulle vilja. Eller för få för att kunna följa upp ett tips som är komplicerat eller svårt. Och så ska det ju inte vara. Det behövs också mer tid för att hänga med i den digitala utvecklingen. Kunskapen om hur algoritmer påverkar vad en mottagare kan ta del av för information och hur nyheter fungerar i en digital och social kontext. Det behöver fler journalister bli ännu bättre på. Hot och hat gör också att arbetet för journalister försvåras. Det finns ju fler yrkesgrupper som är utsatta för det här. Men det tar tid och resurser att hantera det här och det tas ju ofta från det som man skulle kunna göra journalistik av. Och stora säkerhetsavdelningar på mediehus har blivit tyvärr en nödvändighet. Det är också så att en alltför hög andel journalister undviker att bevaka ämnen på grund av risken för hot. Det har vi sett i enkätundersökningar som vi har gjort. Och det är ju ett stort demokratiskt problem eftersom vissa grupperingar i samhället eller vissa ämnen riskerar att inte bli bevakade. Eller att korruption eller fiffel med skatter eller kriminalitet riskerar att inte avslöjas. Sen i det här sammanhanget så vill jag också gärna ta upp att mediers innehåll inte ska styras. Och då tänker jag inte alls på de som har vanföreställningen att medierna ingår i en stor konspiration, utan jag tänker på styrning som kan verka god för att avsikten är att minska desinformation eller lögner eller sånt som uppfattas som obekvämt. Vi har ju ett statligt press- och mediestöd i Sverige och stödet till en tidning har länge varit helt oberoende av innehållet och det har varit en jätteviktig princip att värna. Men i kampen mot desinformation så finns just nu skrivningar om att koppla det här stödet till en slags förhandsvärdering av innehållet, vilket är väldigt problematiskt. Och det riskerar att öppna en dörr som är väldigt svår att stänga. Och gränsdragningen blir väldigt svår att göra för en myndighet. Så vi måste hela tiden, när vi pratar om metoder för att motverka desinformation eller populism eller annat, komma ihåg att det får inte gå ut över de värden som vi vill värna. För då riskerar vi den öppna demokratin. Och andra har sagt det före mig, men ja, det finns ingen bra eller dålig journalistik. Det dåliga är när det inte finns någon journalistik. Jag tänker att det är viktigt att komma ihåg. Jag skulle gärna rabbla en lista på lösningar här, men de andra i panelen är väldigt duktiga på det och kommer att ha utmärkta förslag. Så att jag tänker att jag stannar här med det som jag tänkte säga inledningsvis. Och också påminner om att det finns väldigt många vägar att gå utan att inskränka yttrandefriheten och pressfriheten när man ska jobba med de här frågorna. Tack Ulrika, du kommer säkert att få möjlighet att komma tillbaka med lösningar eller instämma i dem som de andra kommer med. Jag bara lite grann, det finns ju liksom ett journalistiskt ideal som vi ofta pratar om. Man ska liksom granska och bevaka. Samtidigt så ser man ju
Så sent som häromdagen så hörde jag en pressekreterare åt en politiker som sa att det är jättebra att ni lyfter fram den här personen, för då blir det många klick. Och mina redaktörer gillar när vi intervjuar den här personen, för det leder till mycket klick. Man har också nu sett i USA efter, det är en väldigt speciell mediemarknad efter då det här som hände på Kapitolium, där vissa då tv-kanaler, Fox kanske är tydligast, är så att det här åsiktsjournalistiken ger en verklighetsbild, medan nyhetsjournalistiken på samma egentligen redaktion gav en annan bild, och det snarare slutade med att man tonade ner nyhetsredaktionens verklighetsbild just därför att tittarna ville få snarare det då var, ja, den ena sidans, Trump-sidans bild av vad det var som hade hänt. Alltså att man ville inte ha en nyhetsförmedling som så att säga stötte sig med sina huvudsakliga konsumenter, för då skulle de springa vidare till Newsmax och andra mera nischade politiska kanaler. Har du någon reflektion kring hur hanterar man det här som journalistik? Dels har det liksom en kommersiell press, man är ett mediehus, man vill ha klick, man vill ha annonsintäkter. Dels har du det här att du har tittare som kanske ibland förväntar sig att man ska förmedla en viss sanning därför att den andra så att säga stör den egna verklighetsbilden. När det gäller risker så ser ju jag att den politiserade medieklimatet i USA, jag är inte just nu orolig på att vi kommer att hamna där, men vi måste vara vaksamma på de tendenserna, för det är väldigt olyckligt om vi får politiserade medier på det sättet som är i USA. Jag tycker att vi har väldigt bra och balanserad mediebevakning i Sverige där många röster kan höras och där det också är balanserat. Det skulle kunna vara mycket mer politiserat eller populistiskt, men det är det inte. Och det behöver vi fortsätta att sträva efter att ha en balans. Och sen när det gäller att jaga klick eller inte, det har ju varit en utveckling från när alltså de digitala och sociala medierna började komma. Vad är det vi mäter? Hur vet man att någon vill läsa det vi skickar ut? Och hur mäter man det? Och där så är det ju oftast inte så att man mäter klick längre. Det är lite slängigt uttryck, utan det handlar om tiden. Någon stannar, har du liksom lojala läsare och följare, och att du snarare tjänar pengar på att ha lojala läsare. Så jag tror att vi har kommit en bit ifrån det här med att jaga klick. Och sen om någon uttrycker sig på det sättet så tänker jag att det kanske är... Ja, det låter lite slängigt. Och det är klart att vissa personer som man intervjuar kanske intresserar fler. Och då behöver man såklart göra en avvägning. Är det här viktigt för ämnet? Skulle vi kunna ha valt någon annan? Vad ger det här? Så att jag tänker att det är hela tiden en balansgång. Och det viktiga tycker jag, det är att det finns utrymme att på redaktionerna ha en levande diskussion om varför väljer vi det här? Varför gör vi på det här sättet? Vilka når vi om vi intervjuar den här eller vinklar på det här sättet och så vidare? Finns det något brott som inte Leif G.W. Persson kan berätta mest bakgrund om? Ja. Du kommer att få komma tillbaka, Lisa. Jag ska släppa in Carl som får börja med att lite grann och berätta vem du är och vad du gör, och också om det utredningsarbete som du har gjort som tangerar de här frågorna. Tack så jättemycket, Kalle. Och roligt att lyssna på dig, Ulrika, och reflektionerna. Jag jobbar till vardags som utbildningsdirektör på RISE, Statens forskningsinstitut, där jag ägnar mycket tid åt demokratifrågor, livslångt lärandefrågor och hur vi rustar Sverige som kunskapsnation på olika sätt. Men fram till och med september förra året så var jag särskild utredare att värna det demokratiska samtalet och att leda en nationell satsning på medie- och informationskunnighet. Och som ett led i det utredningsarbetet så tog vi fram såväl en antologi som spänner över det här innehållsliga fältet och ett betänkande som släpptes i september. Och de går att ta del av på detdemokratiskasamtalet.se om man vill fördjupa sig lite grann i de frågorna. Så jag tänkte då ta utgångspunkt i det här samtalet ifrån demokratin och komma in i frågan om medier och filterbubblor och åsikter.
Och jag tänker någonstans i grunden att demokratin, den är som starkast när vi deltar och när vi ges möjligheter att påverka vår gemensamma framtid. Och den blir trovärdig och viktig när vi känner att den spelar roll för oss i vår vardag på riktigt. Och den ger oss möjlighet att uttrycka vad vi tycker och tänker när den utövas med respekt för människors lika värde och frihet och värdighet. Och i det här arbetet i kommittén, en nationell satsning på medier och informationskunnighet och det demokratiska samtalet, så funderade vi mycket över de här frågorna och tittade på många av de avviksidor som digitaliseringen medför och knyter an till demokratin idag. Och med då ett särskilt tonvikt på näthat och desinformation och propaganda. Och där de frågor som det här seminariet berör knyter an till. För det demokratiska samtalet, det sker idag i stor utsträckning över internet och inte minst sociala medier. Och det har gjort det möjligt för många fler att delta och göra sina röster hörda. Men samtidigt så har den digitala tekniken också gjort det enklare att sprida näthat och sprida desinformation och propaganda. Och när hat och hot ökar och när desinformation tränger in och påverkar oss, då riskerar det att splittra samhällen och ställa människor mot varandra. Och det riskerar att störa våra demokratiska beslutsprocesser och vår förmåga att hantera svåra samhällsutmaningar. Och genom konspirationsteorier och vilseledande information så blir vetenskap och vedertagna uppfattningar ifrågasatta. Och det är ju särskilt problematiskt i vår tid när vi står inför den typen av stora samhällshot som vi gör, som klimatkris och coronapandemi. Det finns också en utbredd farhåga om man ska titta lite grann på det här med information kopplat till sociala medier, medielandskapet och demokratin. Det finns en farhåga att sociala medier på något vis skulle göra att vår information blir bristfällig och att plattformars algoritmer är anpassade för att servera oss ett innehåll som matchar sånt som vi redan har uttryckt intresse för. Och att det då i värsta fall kan leda till att vi fastnar i det vi kallar för filterbubblor och får en väldigt ensidig verklighetsuppfattning. Och det känns ju spontant som en rimlig tes, men som vi hörde på Ulrika så är ju den här forskningen inte självklar i någon riktning. Det går inte att med säkerhet fastslå den direkta effekten just specifikt avseende algoritm kopplade till det här sammanhanget till exempel. Utan ofta är det så att det inte självklart är de bakomliggande algoritmerna på en sociala medieplattform som ligger till grund för någonting, utan det handlar snarare om vår tendens om att umgås med människor som liknar oss själva. Det vill säga ett slags konfirmationsbias som vi alla människor har. Och på samma sätt så behöver man ju också fråga sig om nyhetskonsumtion verkligen hade varit mer allsidig i en värld utan sociala medier. Det här konfirmationsbiaset som då är liksom viljan att ta in information som överensstämmer med våra förutfattade meningar, det är inget nytt, utan det är en grundläggande psykologisk mekanism. Och tittar vi till en svensk översikt till exempel så kan vi se att det är ganska få personer som uteslutande får sina medier via sociala medier. Utan de flesta fortsätter att ta del av nyheter också på andra sätt. Och det gör att man kan fundera över graden på vilket en filterbubbla påverkar de här sammanhangen. Å andra sidan så ser vi också komplexiteter just på det som vi hörde Ulrika prata om alldeles nyss, åsikter kontra fakta till exempel. Och där kan vi se att demokratin är väl anpassad för att hantera åsiktsskiljaktigheter när det gäller värden. Men man kan fundera över vad som händer när det demokratiska samhället, när åsiktsskiljaktigheter gäller fakta, när de blir oöverbryggliga. Vad händer när faktaövertygelser börjar uppträda som om de vore värderingar? När diskussion och evidens inte förmår överbrygga oenigheten och den här oenigheten dessutom sammanfaller med politiska eller ideologiska skiljelinjer. Det är den här komplexiteten som vi någonstans befinner oss i. Och här finns det ju inga enkla svar. Jag kan se att media och informationskunnighet och hur vi gör för att stärka och rusta en befolkning för att förstå vår egen komplexa digitala samtid, den är avgörande. Men det är också vårt förhållningssätt till teknologi och hur vi förhåller oss till den som samhälle. På vilket sätt ska teknologin komma till utrymme i samhället? Och sen behöver vi fundera på det offentliga och vår stat, kommun, landsting. Hur ser vår demokrati ut och hur är den rustad för att möta de här
kontexterna. För jag tänker att vi behöver både mod och verktyg för att kunna säga ifrån när vi ser lögner och hat på nätet. Och vi måste kunna stanna upp och frågasätta när vi läser och tar del av saker på nätet och innan vi sprider dem vidare. Och här tror jag vi behöver komma samman och verkligen prata och resonera om de här frågorna. För det är ett rörligt mål. Och vi vill att demokratin ska bli starkare och vi behöver leva den varje dag. Och då behöver, kan vi inte bara ha diskussioner vid ett tillfälle, utan vi behöver se det som en kontinuerlig kunskapsprocess helt enkelt. Och med det så stannar jag. Väldigt intressant. Jag läste en bok egentligen långt innan sociala medier blev så dominerade. Drew Weston har skrivit en bok som heter The Political Brain, där man lät då en grupp mer demokrater i USA, men på vänsterkanten och en del på högerkanten, ta del av ungefär samma text som diskuterade. Det var egentligen olika argument för eller emot om det var rätt att gå in i Irak. Och sen efteråt ställde man kunskapsfrågor om den här texten, och det var så uppenbart att man kom ihåg det som bekräftade den egna världsbilden. Det är på något sätt som att hjärnan är som ett pussel. Det som passar in i pusslet fastnar medan vi liksom stöter bort information som krockar. Och det är liksom före sociala medier. Men jag tänker ändå på, det finns ju en del experiment. Man har ju låtit folk så att säga börja gå in till exempel i Facebook med samma ingångsvärden. Och sen börjar man gilla vissa texter och sen kan man ganska snabbt se att man får helt olika flöden, därför att har man gillat en viss typ av texter om till exempel invandring, då dyker upp andra artiklar som har gillats av samma människor. Nu som både du och Ulrika säger, det är så att vi får ju vår kunskap från många andra håll, men jag tänker ändå här jämförelse med, kanske blir ännu tydligare nu med distansarbetet, att tidigare har vi ändå suttit på våra arbetsplatser i ett fikabord. Vi har liksom tvingats träffa människor som tycker olika än oss själva. Vi har tittat på Rapport och läst nyhetstidningar som åtminstone, vi kanske inte alltid håller med Mats Knutsson eller någon i hans analys, men oavsett om vi röstar på sossarna eller Moderaterna så har vi liksom fått samma fakta, men nu blir det något annat. Vilka utmaningar ser du? Ja, alltså jag tänker mycket så att men lite grann som, alltså i någon mening också det Ulrika var inne och beskrev innan, att det, alltså medierna någonstans, de är ju en möjliggörare för att sovra i information. Och här blir frågan om tillit väldigt viktig i grunden. Alltså vad är det för en röst jag kan känna en tillit till? Och det är svårt att bygga upp tillit och det är väldigt lätt att rasera den. Och någonstans så tänker jag att vill vi kunna ha en stark demokrati som är välröstad, så behöver vi ha ett medielandskap som är pluralistiskt och där det finns många röster, men där de har en hög grad av autenticitet och där jag som läsare eller lyssnare eller tittare kan ha en väldigt hög tillit och känna att den nyhetsrapportering jag får, den är så sann som det går att göra den. Och när den visar sig vara felaktig, att medierna är tydliga med att tala om på vilket sätt det har brustit. Och när det kommer till sociala medier och kopplingen mellan medier och sociala medier, så är det en väldigt komplex dans vi har att spela på. För det är, visst är det som du säger, Kalle, att algoritmer på ett social medieplattform styr en viss typ av innehåll som vi tar del av. Och den styrningen, den kan ju ha många olika skäl och syften bakom sig och generera väldigt många olika utfall. Och det kan påverka, så att säga, vilken diet jag tar till mig av i ett visst sammanhang. Men det verkar inte finnas en solklar koppling mellan att liksom det finns någon diabolisk aktör där som med hjälp av en viss algoritm någonstans kan liksom skapa det direkta utfallet i andra änden. Utan forskningen verkar peka på att det här är mycket mer komplext än så. Men en skicklig desinformatör, det kommer jag säkert Hanna in på, är ju väldigt duktig på att utnyttja både de mänskliga begränsningarna i ett confirmation bias och att utnyttja teknologin till sin fördel. För det är inte så att den här typen av utmaningar som demokratin står inför är nya heller. De har funnits innan våra sociala medier. Men vad sociala medier gör är att de kan amplifiera och förstärka vissa typer av negativa aspekter på samma sätt som de kan amplifiera positiva saker.
topparna och dalarna blir högre båda två. Och det där, det skapar en komplexitet, för mycket av vår demokrati är inte designad för den typen av informationshastighet samhället har idag. Mycket av samhällets juridik, om man ska vara lite raljant, den är fortfarande designat på föreställningen om att informationshastigheten är den av en ponny. Att saker och ting inte går särskilt fort, va? Men när samhället går i ljusets hastighet, ja, då behöver vi fundera kring hur demokratin kan vara stark också i de tidevarven. Tack Carl, du kommer att få komma tillbaka senare i diskussionen. Jag släpper in Hanna som får börja med att presentera sig själv och sen gå in med sina ingångsvärden i den här diskussionen. Tack Kalle och tack Ulrika och Carl, vilket startfält. Det här är jättespännande. Ja, jag befinner mig i den här lite mer technördiga världen och med lite drygt 20 års erfarenhet av att simma runt i virtuella kanaler och leta hotbilder så är ju påverkan i sociala medier mitt favoritämne. Till vardags så är jag vd för en organisation av, som jag brukar säga, en grupp nördar. Det betyder att det är både forskare och dataanalytiker som bara gräver. Och vi gör väldigt mycket utredningar, men en viktig del av mitt jobb, det är faktiskt att utbilda. Och jag utbildar faktiskt en hel del journalister och där har vi en sån här nyckelfråga i det här som Ulrika menar på. Ansvaret hos journalisten är ju en fråga, men den tittar inte jag på. Jag tittar på kunskapen att kunna hantera inkomna ärenden till exempel. Eller påståenden. Det här med falska påståenden som florerade väldigt mycket. Om vi tittar tillbaka några år i påverkansvärlden 2016. Eller egentligen ända tillbaka till 2015. När Cambridge Analytica höll sin konferens där de sa how to win an election. Och sen så skapade någon slags arena på sociala medier. Påverkan har ju funnits långt, långt, långt längre än så. Men någonstans där så kan man börja se tendenser på den här förändringen. Då var ju fake news någonting vi pratade om hela tiden. Många journalister stod på barrikaden och sa att det här ska vi göra någonting åt. Vi måste vara snabba på att identifiera fake news. Vi diskuterade om det i sociala medier under hela 2015, 16 och 17. Nu kan jag säga att det var inte lika många mer än vi nördar som pratade 2015. Men 16 och 17 så blev det fler på arenan och nu pratade ju alla om det. Men sen började hända någonting. När man tittar på påverkan idag så är det inte de här direkta falska delarna som slår igenom utan det är de här tvistade som är, det är en sann nyhet men den lutar lite någonstans. Det är någon som har vridit lite på den, det är någon som har ändrat någon liten ingrediens i nyheten och då är det mycket lättare att råka publicera någonting oavsett om jag är någon som delar på nätet eller jag är en journalist som faktiskt sitter och läser informationen och säger att oj, men det här var ju inte klokt, ja men det har jag läst på flera ställen men just den här innehåller en liten twist. Så det är ganska lätt att bli bedragen, det är lätt att bli lurad på nätet. Likväl så har ju metoderna ändrats ganska mycket som vi ser det. Jag skrev faktiskt ett kapitel i det demokratiska samtalet tillsammans med min kollega som Carl Hitt har jobbat med. Och vi skrev om ett begrepp som heter astroturfing. Det är absolut ingenting nytt. Namnet kommer ifrån konstgräsmattor, alltså en falsk gräsrots folkrörelse. Och är det svårt att skapa? Nej, inte speciellt. Det räcker med att starta en grupp till exempel på Facebook och ha ett spännande ämne som man diskuterar och sen börja uppmana folk att agera. Och så börjar det här sprida sig och helt plötsligt så kan du få en jättefolkrörelse. Så det jag pratar om egentligen inte bottar i första hand som det var för några år sedan, kanske mer som spred ökad aktivitet. Utan människor som börjar dela och gilla saker lite på uppmaning för alla andra gör det. Alla fiskar gillar att simma åt samma håll och vi är lika likadana. Den här socialkognitiva påverkan påverkar oss ju allihopa. Och det är ju ännu svårare för en journalist idag att avgöra vad är ett viktigt ämne och vad är en uppblåst debatt egentligen. Inget av det här är olagligt utan det är snarare medel som händer där ute. Vi måste vara medvetna om att det går till på det här sättet och det tycker jag är väldigt viktigt. Den här frågan kommer poppa upp och ner många, många gånger tror jag i debatten när det gäller sociala medier. Våra sociala mediekanaler, de gör sitt bästa för att hantera påverkan på olika sätt idag. Bland annat under pandemin har man sett att man har stängt ner konton. De som har varit uppenbart falska är ju självklart, de ska stänga, men man har stängt ner konton som har spridit mycket falska nyheter. Man har censurerat. Det här är ju en ganska läskig väg att vandra om vi ska prata demokrati, tycker i alla fall jag. Det är min högst personliga åsikt, men jag tycker att det är en oroväckande framtid. För även om man har paneler som avgör vad som är sant eller falskt, så är det en väldigt läskig linje. Så det som jag vill ta med mig i den här debatten, det är lite
öka kunskapskapitalet generellt i mediasverige tycker jag är jätteviktigt. Och hur ska framtiden se ut egentligen när plattformarna har börjat censurera? Det vi vet är att många av de mest hetska diskussionerna, de flyttar ju till andra plattformar såklart. För de vill ju inte bli censurerade. Eller så byter de ut ord i sina diskussioner till symboler för att inte bli censurerade. Och då skapar vi ännu mera underlag för att till exempel staten ljuger, pandemin är falsk, vaccinet är farligt eller vad det nu är för debatt man har där ute som har blivit censurerad. Så att jag tror att det finns otroligt mycket fallgropar och det är jättespännande att diskutera. Så det tänkte jag ta med mig in, Kalle. Så jag skickar bollen till dig. Ja, jättespännande, Hanna. Jag tänkte att just det här med desinformation skulle vi kunna säga något ord om. Därför att vi vill ju ha yttrandefrihet, vi vill ha pressfrihet, vi vill inte ha censur. Samtidigt så vet vi att det finns ju bad actors som så att säga, jag menar, vi har ju till och med haft ett psykologiskt försvar som väl i praktiken avvecklades men nu börjar byggas upp igen därför att vi vet att främmande makter, ryssen eller vem vi nu tror att det är, som ägnar sig åt att liksom minska tilltron, öka konflikterna i samhället. Vi har de som så att säga sprider ut en falsk bild av att vaccin inte skulle fungera eller vara farligt eller liknande. Och här har man ju, i den perfekta världen skulle man ju kunna tycka att ja, men låt allt lyftas upp och sen får man bemöta det. Men det menar att det inte är praktiskt möjligt om det liksom finns systematiskt sprida konspirationsteorier om att till exempel vaccinet gör att man blir homosexuell eller allt som har påståtts runt om i världen. Har ju då inte de här plattformarna ett ansvar? Och när övergår att ta ansvar till någon slags censur? Jag tänkte att om du kommenterar det, och så tror jag att Ulrika säkert vill fylla på också. Det finns ju inget superlätt svar egentligen på hur man ska lösa det här. Men om man tittar lite på antivaxrörelsen är ganska bra att titta på. För den är ju gammal. Den har ju funnits så länge vaccin har funnits till exempel. Så det är ju en ganska spännande att organisation att titta på. Det har man ju testat bland annat att öka kunskapen i ens närområde. Om vad är det vi egentligen håller på med. Mycket av den desinformation eller spridning av oro med vridna data eller vinklade data, det handlar ju mer om att man har en okunskap i grund och botten. Så jag tror ganska mycket går att stötta med den typen av insatser, att öka kunskap och förståelse för vad man håller på med. Däremot tror jag inte vi kommer komma bort ifrån konspirationsteorier som det ser ut just nu. Jag sitter i ett ganska stort analysprojekt om konspirationsteorier i Europa, så pikar vi ganska ordentligt. Frankrike går i bräschen och Italien, och sen så hänger vi glatt på i haserna där på olika konspirationsteorier, och vi formligen suger i oss olika teorier om varför lever vi som vi gör idag. Så att jag tror vi har jättemånga utmaningar där. Så att det finns inget så här supersvar egentligen. Jag vet inte om Carl vill fylla på. Alltså det, om man ska liksom försöka ge sig kast med det här med gränssnittet mellan desinformation och att tillgängliggöra information och liksom, information som är tvivelaktig, så är det verkligen det är en komplex materia. Det var en sak i tryckpressens tid att kunna identifiera var en pamflett tryckt någonstans, och att sen se till att den pamfletten inte kom till den som skulle vara mottagare. Men i en digital tid så kan vi alla trycka pamfletter och det är svårt att veta vem som är avsändare. Och här hjälper det också att förstå begreppets komplexitet om man också använder det engelska begreppet misinformation. Där man kan skilja på desinformation då, som är den avsiktliga spridningen av en falsk information i syfte att påverka någon i ett politiskt syfte ofta. Medan misinformation, det handlar om att oavsiktligt sprida vidare desinformation som någon annan har skapat. Och väldigt ofta så är ju merparten av utmaningen misinformation. Det vill säga, det finns en enskild aktör, det kan vara en statsaktör eller en brottslig organisation eller personer med en stark tro i någon kontext som sprider en desinformation. Men där någon annan i god tro sprider vidare den. Och sättet att möta de här olika desinformation och missinformation, de är väldigt olika. Vi måste ju kunna tillåta att personer uttrycker sin åsikt i saker och ting. Allt annat vore ju
enormt destruktivt för ett öppet demokratiskt samhälle. Och yttrandefriheten måste vara grundläggande i den här kontexten. Men samtidigt så måste vi kunna säkra att en statsaktör inte går in i en svensk kontext exempelvis och påverkar oss på ett otillbörligt sätt i ett gråzonsskede inför en väpnad angrepp till exempel. Men vad som är det ena och det andra, det är mycket svårt att hantera. Och det här är frågor, precis som jag är inne på innan, att där det inte vare sig finns ett enkelt svar eller ett svar som sedan håller över tid. Alltså lek med tanken nu att en yngre generations mest engagerade sociala medier, det är TikTok, som kommer utifrån en kinesisk domän och kontext. Och där den kinesiska staten har en lagstiftning som gör gällande att staten har rätt att datainsamla ifrån den typen av miljö och sammanhang. Hur ska vi förhålla oss till en sån kontext? Vad betyder det när det blir svårt att veta vem som får vilken information, var och hur? Och där själva motorn som driver informationen ägs av ett land vars angrepp ur ett cyberperspektiv till exempel är dokumenterade mot Sverige. Väldigt svårt att förhålla sig till. Så det går inte att säga något enkelt i detta, utan det handlar om att liksom bygga ett starkt kunskap. Och här tror jag medie- och informationskunnigheten i befolkningen är väldigt viktig. Och inte minst också bland våra beslutsfattare. Och att vi bygger strukturer för att skydda och säkra förutsättningarna över tid utan att begränsa våra demokratiska friheter. Ulrika, jag tänkte att du skulle få kommentera lite grann kring det här. Vad är liksom... Journalistiken har ju ändå ofta den fördelen att det finns liksom en redaktör. Det finns någon som ska liksom bedöma vem är det som kommer med den här informationen och vilket syfte kan den ha. Inte minst liksom, det är klart att i en valrörelse, om du som politisk journalist får ett material som beskriver motståndaren, så vet du ju att här finns det ju ett syfte att skada, och därför så tittar man mer kritiskt. Men ibland kan ju, som både Hanna och Karl nämner, det var lite oklart vad som är syftet och var det kommer ifrån. Du pratade om resursbrist och sånt tidigare, men jag tänkte om du kunde reflektera lite grann till journalistikens utmaningar gällande det här. Ja, men det finns ju på många sätt, eller vi har ju en verklighet där det ställs idag högre krav på journalister för att kunna göra ett bra jobb. Och då är det ju på flera sätt. Du behöver ha kunskap om alla de här delarna. Du behöver veta att det kan då finnas personer som vill sprida någonting och som är väldigt duktiga på det och att plantera det på olika sätt. Och självklart så ingår ju det i liksom journalistiska jobbet att alltid fundera kring, okej, nu fick jag den här informationen. Varför det? Man ska inte bli en nyttig idiot genom att publicera det, för det kan liksom slå tillbaka och liksom gynna någon annan. Så det är ju inte nytt. Skillnaden är att det går så himla mycket snabbare. Och det är också så att så som det ser ut idag, så vill du ju också kunna publicera först oftast. Det är inte alla som tycker att det är det viktigaste, men det är ändå en viktig sak. Och vad gör det i så fall med journalistiken att du börjar publicera någonting? Och inom journalistbranschen så pratar man om att det här är en pågående publicering, så vi publicerar det vi vet nu och sen så lägger vi till. Men det riskerar ju också att först få en rubrik och så sprids den som läser det tar inte del av uppföljningen. Och där finns det ju ett glapp som jag ser är problematiskt, som jag tycker att man behöver verkligen tänka på. Vad innebär det för den som läser det här och vad gör det med uppfattningen om att man faktiskt ska känna tillit och förtroende för det här mediet? För där finns det ett glapp som är lätt hänt. Men sen tänkte jag också bara backa till ett exempel. När jag var ny som journalist, jag jobbade på en lokal radiostation. Jag tror att det var vi som fick ett fax, för det var så man fick pressmeddelanden då, om någon person som hade vunnit ett pris. Och jag tror att det var vi som publicerade det. Det kan ha varit någon annan lokalmedia. Det här priset fanns ju inte. Det var någon som ville testa om redaktionerna ringde det där samtalet för att kolla upp med någonting som faktiskt var helt oförargligt. Och det här händer ju då och då. Ibland är det bara någon som vill testa och det är helt oförargligt, eller så är det mer problematiska saker. Men varje gång det här händer så liksom
dels så lär ju sig redaktionen en läxa, bara shit, nej men nu har vi gjort en miss, det ska inte hända igen. Och sen så kanske det händer på något annat sätt, eller det är någon som faktiskt mer illvilligt vill testa. Och det finns ju liksom fler sätt att göra det där på, eller att det händer. Och det här blir ju också då, ja, jag pratade ju om resursbrist, men när du är, det är flera liksom lokaltidningsredaktioner, de har halverats eller mer på 10 år. Och det är klart att det blir svårare då när det både ska gå snabbare, det krävs mer av dig, du ska ha mer koll att upprätthålla det här. Men det är ju så otroligt viktigt att göra det. Jag tänker ju att man hellre får göra mindre så länge det man gör har en hög kvalitet och är tillförlitligt. Men det är en svår balansgång. Sen tänkte jag på det här med plattformarnas ansvar, skulle jag gärna vilja säga någonting om. För det är en fråga som vi i Journalistförbundet har pratat om länge. Vad är balansen mellan det? Men det är först nu som det har blivit en större diskussion. Att vad har liksom YouTube för ansvar med det som publiceras där? Och det är väldigt välkommet. Och Twitter till exempel. Ska man ta bort ett konto eller inte? Var det rätt eller fel att stänga av Trump? Jättevälkommet att diskuteras, för att det behöver ju liksom komma upp på en nivå, och det finns så många olika delar att belysa här, och det, ja, ni andra också, det finns liksom inga enkla svar i det här, men det är viktigt att, jag tror att varje gång det diskuteras så kommer vi lite längre och fler förstår frågan och kan också liksom ta ställning i det här och också adressera till plattformarna att nej men ni måste hantera det här också, ni kan inte bara ducka för de här frågorna, för det tycker jag att man har gjort tidigare. Sen tänk en sak som också ställer högre krav på journalister, det är ju alltså tack vare digitaliseringen så kan ju fler ta reda på mer saker själva, både om det nu skulle vara någonting som inte är helt sant eller som är faktiskt där, det här är för förenklat. Det ställer också högre krav på journalister att så här, du måste verkligen kolla varenda punkt som du publicerar. Och det är klart att så här, ja, men det ligger i arbetet. Men det finns situationer där du måste vara ännu mer noga än vad du har varit tidigare. För att faktiskt upprätthålla förtroendet för den redaktionen du arbetar för. Och medier i stort också. Intressant. Just den här diskussionen om huruvida man ska se plattformar som en slags anslagstavlor som inte har något ansvar, eller om man är publicister som har fullständigt ansvar. Jag tror att det lite är en konstlad uppdelning, utan du måste kunna ha ett regelverk som, om det inte är diskriminerande och transparent, så finns det, men du måste kunna hålla borta sånt som är olämpligt om det finns användarregler, kan jag tycka i alla fall. Sen är det där en balansgång. Där tror jag att det är väldigt bra, som du säger Ulrika, att vi åtminstone har fått upp diskussionen kring någonting som man egentligen bara duckade förut, där många inte tog något ansvar alls eller ens ville reflektera över det. Nu vill Hanna säga något här. Ja, men nu pratar vi om plattformar, så nu vart det så spännande. Ja. Det finns ju så många. Carl sa TikTok, ja. Är ganska spännande. Hur mycket analys har vi gjort på påverkan på TikTok? Det politiska landskapet på TikTok lutar kraftigt. Och tittar man på politiker i världen som har gjort TikTok-succé, så har vi till exempel Italiens högerpopulistiska Salvini, som är förmodligen en av Europas bästa TikTokare och samlar sina unga väljare. Och hur ser egentligen TikTok-landskapet ut? Det är spännande. Men vi fastnar lite i de här gamla. Många pratar Twitter och Twitteranalys. Hur ser påverkan ut där för journalister? Nu är jag ledsen att säga att Twitter är jättelitet. Det är 20% av befolkningen, oavsett vart vi studsar ner i Europa, som är aktiva på Twitter. Och det är främst politiker och journalister. Så det blir lite rundgång i den bubblan. Och så några som är inne och påverkar. För de vet ju att det får ju lite spin-off där. Men det är ju en ganska liten plattform. Otroligt tacksam som analytiker att jobba i. Eftersom det är snabbt, enkelt och tillgängligt. Men alla de andra då? Facebook känner vi ju till. Och vi känner ju till Vkontakt och massor med andra kanaler. Telegram kan man också analysera i. Men nu har vi helt plötsligt Clubhouse som är där ute. Hur ser det ut? När kommer vi börja se samtalsrum som driver narrativ åt olika håll? Och precis som Carl sa innan, vi har ju disinformation, alltså avsiktlig informationsspridning. Att jag försöker påverka dig i en riktning som gynnar mig som aktör.
Men det mesta som vi ser som analytiker är ju oroliga medborgare som ger sig in i en grupp, hör en sanning, för det blir så. Ju fler gånger budskapet repeteras, ju mer sant blir det. Och har jag en auktoritet, någon som är kunnig inom området eller har en auktoritär position i samhället som bekräftar budskapet, då blir det väldigt sant för mig som användare. Och så följer jag här. Då är det frågan om misinformation. Jag kanske delar och sprider till mina vänner och säger, har ni sett det här? Ni måste sprida det här vidare. Det här är ju fruktansvärt oavsett vad det handlar om. Och det här är jättekomplext när plattformarna dels ändras hela tiden. Arenan ser helt olika ut och den kommer ändra sig ännu mer. Nu vet vi att Facebook håller på att leverera en audiotjänst. Det betyder att vi går över till att prata mer med varann istället för att texta. Det gör dels analysarbetet ännu mer svårare när det gäller att höra vad folk faktiskt säger. Men det gör det också väldigt mycket mer intressant. Om vi pratar om att sprida falska budskap, vågar man säga det till någon? Skulle ni våga säga till någon någonting riktigt falskt i ett samtalsrum? Det är nästan lättare att skriva någonting som är vridet. Eller hat eller hot. Det är ju precis samma sak. Och där är ju journalisterna väldigt drabbade. Nu har vi pratat mycket om journalistens ansvar att publicera, att kunna källgranska och hitta fakta, avgöra om det där faxet var sant eller inte. Vi har ju sett motsvarande med e-post och inkomna samtal. Men om vi tittar på en journalist som har skrivit någonting som man brinner för, som man är intresserad av, och sen har mejlkorgen full med över hundratals hotmejl, man får sin Facebook full med hot och hat och kanske även sina andra sociala mediekonton. Så det är en otrolig maktapparat alltihopa, och jag tycker vi måste vara mycket mera på tå, mycket mera snabbfotade. Och jag tror inte, jag har suttit i många samtal med våra plattformar i världen, även med TikTok. Och jag tror inte vi kommer se ett fantastiskt stort ansvarstagande när det gäller att ta action. Det som man gör idag är att när det är direkt olagligheter så är man ganska duktig på att sålla bort. Men det mesta vi pratar om här är ju faktiskt inte olagligt. Det finns ingen lag som säger att jag inte får ljuga egentligen, eller hur? Jag kan ljuga om nästan vad som helst. Så det blir ju jättekomplext. Jag tänker just på det här temat med plattformarna och hur vi ska förhålla oss till dem. Så det är också någonting som är angeläget att ta ett större grepp om. Just nu så pågår det ett ganska så stort arbete på EU-nivå i det som heter Digital Services Act. Och som handlar väldigt mycket om att fundera kring liksom hur ser de digitala tjänsterna ut i relation till medborgare i Europa och hur ska en reglering kopplat till de tjänsterna se ut. Vi vet också att i EU så finns det ganska olika syn på till exempel saker och ting som för oss är självklara som en offentlighetsprincip ser väldigt annorlunda ut i delar av kontinenten. Och den typen av perspektiv som vi kanske är vana vid i en svensk dimension, de kommer att sättas under lupp fast utifrån ett digitalt perspektiv när vi nu går in och tittar på hur man ska hantera den här frågan på EU-nivå. För precis som man tidigare har jobbat med rättighetsfrågorna kopplade till GDPR så kommer man nu att titta på regleringar kopplade till det här området. Och där tror jag det är alldeles avgörande för oss i Sverige att bygga kunskap kring detta och att få en mycket bättre position mot vilken vi sedan kan argumentera kring de här frågorna i en EU-dimension. För det är väldigt hög grad i en EU-kontext som de här frågorna kommer att spela en mycket stor roll för oss framöver. Och vår förmåga att skapa bra reglering i EU blir bara så bra som vår lokala kontext på nationell nivå är väl informerad med kunskap in i det samtalet. Och det stämmer till eftertanke där vi verkligen behöver fundera kring hur vi gör för att möjliggöra detta på ett bra sätt. För det är precis som Hanna var inne på, det är inte enkelt och självklart. Och det du var inne på, Kalle, liksom, vad är definitionen av de här plattformarna? Jag tror att vi gör oss en otjänst genom att titta tillbaka och försöka placera dem i något fack som fanns tidigare. Va? Det är lite grann som när bilen kom i slutet på 1800-talet så hette det horseless carriage, för att man hade en idé om att bilen var en häst och vagn utan häst. Och det tog ganska lång tid innan man döpte om det till någonting annat och förstod att det här är liksom sin egen företeelse. Och jag tror vi behöver betrakta plattformarna som en egen företeelse och fundera kring hur reglering och hur vi förhåller oss till det utifrån ett sånt nytt och annat perspektiv. Men då måste vi ha den här nya och andra kunskapsnivån. Spännande. Vi har fått lite frågor här från
publiken. En som jag tänkte att Ulrika ska få svara på, en som ni kanske snabbt kan kommentera allihopa. Den första handlar liksom om vad betyder lite grann, vad spelar det roll var journalisterna bor? Blir det liksom för mycket Stockholmsperspektiv eller liknande? Det andra kan ju handla om värderingar, alltså det finns ju en bild av att alla journalister bor på Södermalm och skriver utifrån den världsbilden. Samtidigt så finns det många som menar att det snarare när det gäller till exempel beskrivning av migration och sånt, att man åtminstone de sista åren har haft en ganska negativ ingång utifrån hur mycket invandring klarar Sverige och liknande. Så jag tänkte om du vill reflektera lite grann i vilken utsträckning liksom journalister liksom klarar av att ställa sig vid sidan av sina egna eller någon slags upplevd vad man ska liksom tycka eller ha för problemformulering i debatten. En annan fråga gäller frågan om ansvariga utgivare. Borde de här plattformarna ha ansvariga utgivare? Jag tänkte du får börja Ulrika eftersom det handlar lite om journalistiken och sen kan Hanna och Carl få fylla på. De flesta har åsikter om journalister, om vilka de är, vad de tänker och tycker och även då var bor journalisterna. Journalister bor där det finns redaktioner. Tyvärr så har vi ju inte tillräckligt med redaktioner på olika ställen i landet. Så att jag ofta så blir, när man ställer frågan så här, okej, men det bor många journalister på Södermalm. Ja, de flesta redaktionerna finns i Stockholm, tyvärr. Det hade varit bra om vi hade fler redaktioner också i kringkommunerna kring Stockholm. Det finns ju personer som skulle vilja bo där, men såklart flyttar du också närmare. Det är jobbigt att ha väldigt lång resväg till din redaktion. Det finns ju också personer, de flesta i Stockholm är ju inflyttade. Jag skulle säga att det är många som gärna bor kvar på den orten eller det området där de kommer ifrån, men det finns inte jobb där. Så att det blir ju på något sätt att lägga ett ansvar på den enskilda journalisten att säga, var bor du någonstans i Stockholm? Bara, ja, jag bor ju här för att jag är journalist och det är här det finns jobb. Så den, och det har ju gjorts liksom undersökningar och presenteras varje år, här bor journalisterna. Jag tycker att det är lite problematiskt och lite, ja, det säger inte så mycket om journalistiken. Däremot, vad har vi vita fläckar någonstans i Sverige? Vad gör man åt det till exempel? Och där har det ju nu för första gången så har det ju då finns ett mediestöd kopplat till att om det inte finns någon redaktion eller redaktionell bevakning i ett område så kan man få stöd för att starta det. Det har gjort nu att för första gången i den här redovisningen så visar man att det går inte åt fel håll. Det blir inte fler vita fläckar utan färre. Så det tycker jag ju är den relevanta frågan att ställa där. Så troligtvis så bor det lite fler journalister på fler ställen nu tack vare att det finns fler redaktioner runt om i Sverige. Men sen då, vad tycker journalister? Det är ju alltid, det är en fråga som är omdiskuterad. Journalister är ju professionella. Det ingår i jobbet att kunna berätta om olika verkligheter ur olika perspektiv. En del tycker att man ska redovisa vad man röstar på. Och då är frågan, röstar alltid alla journalister? Nej, röstar de alltid på samma parti? Röstar de på samma i kommun- och landstingsval? Ja, ni förstår. Och säger det någonting om mina värderingar? Man kanske röstar på något annat sätt. Så att jag tänker, det är liksom ett väldigt förenklat sätt att se det på. Men jag tänker att man som journalist behöver liksom förtjäna sin, och medierna behöver förtjäna sin trovärdighet. Så det gäller ju att visa att man klarar av det. Och det problemet som vi har haft i journalistbranschen, det är ju att det nästan, alltså från 70-talet och tidigare så har det ju nästan bara varit män som har arbetat som journalister. Som det ser ut nu så är det 50-50, men det är fortfarande väldigt uppdelat i vilken typ av, vad är det du bevakar, så är det skillnad på vad män och kvinnor bevakar. Och tittar man på representation när det gäller utländsk bakgrund till exempel, då har det ju ett jättestort problem i mediebranschen. Några medier har jobbat med det här och försöker att rekrytera bäst kompetens, och det betyder ju att du kan rekrytera personer som också har utländsk härkomst till exempel. För att det pågår ju såklart en diskriminering även i mediebranschen. Att det är svårare att få jobb om du inte är vit till exempel. Och det är ju ett problem som pratas för lite om. Och det är ju också någonting. Medierna behöver förtjäna trovärdighet och då behöver du förtjäna det från alla. Om du har en helvit redaktion till exempel så är det klart att
det finns många som tycker att så här, men det här är ju inte trovärdigt för mig. Varför ska jag lyssna på er? Så den typen av frågor behöver ju bli mycket bättre i mediebranschen. På många andra ställen i samhället också. Men jag tycker att just inom journalistiken så har man ett extra stort ansvar för att man faktiskt ska ha möjlighet att alla ska kunna få berätta om verkligheten. Sen var en sista fråga. Ska plattformarna ha ansvarig utgivare eller inte? Ja. Det var en nej-fråga. Alltså, det finns ju så väldigt många olika plattformar och generellt sett kanske är inte det kanske vägen att gå. Att alla skulle bli publicister. Däremot då, vi behöver ju hitta det här. Vad är det för någonting vi har att göra med? Det är någonting som då inte är det vi har haft förut. Och vad är det vi behöver reglera då? Så jag skulle säga att det beror på och kanske inte. Tack Ulrika. Jag tänkte att vi börjar närma oss slutvarvet här. Och jag tänkte att Karl och Hanna också får säga någonting kort. Om de har något svar på detta med ansvariga utgivare får de själva ta ställning till. Men vi kan börja med Karl. Nej, men om jag skulle liksom runda av i den här kontexten så skulle jag säga att mycket av de här frågorna kring mediers roll kopplat till plattformar, den informationsfrihet vi har och så vidare, det är ju ett rörligt mål. Men det vi också vet är att i ett kunskapssamhälle så är den information vi delar och den kunskap vi har naturligtvis alldeles avgörande för hela samhällsutvecklingen. Och det gör att de här frågorna, de är kärnfrågor för hur vi vill styra och forma ett samhälle. Och det är också så att man någonstans behöver, tror jag, ställa om lite grann och tänka att det vi pratar om som plattformar idag i en digital tid, det motsvarar lite grann av den typen av mötesrum som vi hade i en industriell tid, den fysiska världen. Men där vi under industrialismen byggde saker som folkbibliotek, folkhögskolor, vi byggde parker, 40 timmars arbetsvecka, massa infrastruktur för att bygga upp ett samhälle i sin tid. Och jag tror att mycket av de här frågorna vi pratar om nu, de är frågor som handlar om att, så att säga, forma nya spelregler för hur ett digitalt samhälle ska vara organiserat och vad som är rätt och fel i det. Och det är en svår navigering att göra, men ju fler röster som är med och ju tydligare och klarare vi kan vara i det samtalet, desto bättre blir förutsättningarna att bygga en stark digital demokrati i framtiden. Tack Karl. Hanna, har du något sista ord i det här samtalet? Ett samtal som säkert vi kommer kunna föra vidare i många andra sammanhang också. Ja, väldigt, väldigt kort då, så ska jag säga. Ja, tack Ulrika och för dina reflektioner. Jag kan inte säga så mycket om vart journalisterna bor, men jag kan säga en grej som jag tänkte på när du berättade det. Det är många som jobbar hemma nu, eller hur? Även journalister. Jag är faktiskt rädd för att man kommer drabbas mer av hat och hot när man sitter ensam eller kanske mer blir påverkad av det som journalist, och det skulle kunna påverka samtalet negativt eller sitt utredningsarbete. Och det är någonting som jag har skrivit lite om och jag är ganska oroad för det. Om jag driver en utredning till exempel som journalist, jag sitter och jobbar hemma och så helt plötsligt dränks jag fullkomligt i antingen desinformation, missinformation eller hat och hot, så kanske jag ger upp. Det är bara ett stort orosmoln jag har i magen just nu. Även om jag gillar att vi rör på oss ute i landet. När det gäller plattformar och ansvarig utgivning, det tror jag är omöjligt, för plattformarna har ju mängder av utgivare. Jag vet inte, ett par miljarder utgivare på Facebook som sitter och publicerar saker för glatta livet. Så det tror jag är ganska svårt. Jag är inne på det som Karl pratar om nu. Vi måste öka vår kunskap i samhället, allihopa. Det här är som precis en folkbildningsrörelse när det gäller både hur kommunicerar jag på sociala medier inom det demokratiska rummet på ett sunt sätt, kanske är någonting vi skulle börja diskutera, men också öka vår kunskap, hur påverkas jag av det som finns där ute. Så att det finns mängder, men det är som sagt, det är ett rörligt mål. Marknaden ändras, arenan ser annorlunda ut hela tiden, och de aktörer som kanske vill påverka oss i en negativ riktning eller en riktning som kanske inte gynnar oss, de blir också duktigare och duktigare, och det ska vi ta med oss. Så det är faktiskt lite bråttom. Ja, och det som tack så mycket. Och det som inte är ett rörligt mål var att vi skulle avsluta det här samtalet till klockan 3. Jag vill tacka er som har varit med, Hanna Linderstål, Karl Hief, Ulrika Hyllert och alla er som har tittat. Det kommer också vara möjligt att se det här i efterhand på
här på Futurions Facebook, på Futurions hemsida och senare även YouTube-kanal. Så tack så mycket alla ni som har varit med och tittat, och fortsätt att följa Futurion på Facebook eller vår hemsida. Teckna er för vårt nyhetsbrev, så kommer ni att uppdateras i de här ämnena och även i andra. Tack så mycket.